Tjena! Du, grattis till vinsten idag. Tack så mycket. Det var ett jäkla race alltså. Ja, jag såg det. Joel, han låg väldigt tight hela tiden. Ja. Jag gjorde nästan allt jag kunde för att försöka skapa mig en liten lucka. Ja. Berätta lite, du hade ju sjuka problem med decibel och avgasör och grejer. Och vad har ni gjort idag? Ja, vi har ju stått och skruva avgassystem till 3 i natt, drog vi sista pullen på bänken då. Så vi har hållit på hela, ja, i princip hela kvällen till natten igår då, och försöka få ner ljudet. Och nu tror jag vi har lyckats, jag tror vi har hittat en hyfsat bra lösning som inte tappar allt för många hästkrafter på. Så det känns bra faktiskt. Men helt uppenbarligen så har det ju funkat. Absolut, det har det. Du vann. Absolut, det har det. Det var lite nervöst inför racet faktiskt. Jag tänkte, vi var tvungna att chansa på 2 saker, chassimässigt och fjädringsmässigt. Och de sakerna verkar löna sig, för annars tror jag inte jag hade hängt med i det här tempot. Mm. Det var ett jäkla tempo, ni hade bra tryck alltså. Absolut, jämna varvtider. Ja, verkligen. Du, vad, nu kom detta då, vad ligger du i serien nu? För du har, vet 25 det? Poäng innan, så 50 poäng har jag nu, men jag ligger nog en bit bak. Det kommer bli jobbigt om jag ska försöka ta titeln, tänker jag, med tanke på att jag har missat så många race och blivit svartflaggad och allt för det. Ja, det är lite, det är synd det där, och det som är en av svårigheterna med sporten nu med ljudvolymen faktiskt. Hur tänker du inför morgondagen? Joel sa att det var lite osäkert med vädret. Vad är spot nu? Jo du, blir det regn så tror jag vi kommer ha svårt att hänga med. Då jag inte är världens bästa regnförare helt enkelt. Blir det torrt så har vi lite saker som jag vill testa på kvalet imorgon som kan göra att vi förhoppningsvis kan åka lite snabbare med tanke på att vi gick åt rätt håll nu. Så det är väl bara att fortsätta tills vi står i en vägg helt enkelt. Ja, superkul. Du, vi har fått äran att få hjälp av ett bolag som heter Tearshine som en present till dig. Snyggt! Och om du inte vill ha det så kan du ge det till din pappa. Ja, jag tar den gärna. Det här är produkter för bil och motorcykel. Absolut. Så det är massor med schyssta rengöringsgrejer. Och på, det här är 6 olika preparat. Ja. Och då tar du på QR-koden så ser du videon. Okej, okay, så ser du hur du applicerar de olika sakerna. Super! Så att, stort grattis till dig. Perfekt. Tack så mycket. Grymt. Grattis. Tack.